kommer vi in på ett kort kapitel, geometri, där vi ska börja med vinklar som ni inte har varit med om tidigare skulle jag tro, inte den här formen i alla fall. Därför att det handlar om vinklar som finns inuti cirklar. Och avsnittet heter randvinkelsatsen, men det finns lite olika regler kan man säga. Och vi ska prata om fyra olika saker som jag visar, 1, 2, 3, 4. Och då är det så här att om man från samma ställen på en cirkelbåge eller på en cirkel, där och där. Därifrån ritar jag en vinkel som går till mitten av cirkeln, till mittpunkten. Jag kallar den för x. Om jag från samma ställen här ritar upp en vinkel som går ut till kanten på cirkeln, vart som helst, spelar ingen roll hur, vart. Så är det så att den vinkel som går till mitten är alltid dubbelt så stor som den som går till kanten. Det är det som kallas för att det här är en randvinkel och det här är en medelpunktsvinkel. Så man skulle kunna skriva så här att det behövs två stycken y för att få till ett x. Så två stycken sådana här behövs för en sån. Eller att den är dubbelt så stor som den. Och om vi så kallar det lite slarvigt så kallar vi det för dubbelt. Dubbelt hälften. Om man vill ha någon slags namn på den här regeln. Nummer två. Samma sätt. Vi börjar på några speciella ställen här. Sen drar jag ut en vinkel ut till kanten. En randvinkel alltså. På ett ställe. Sen kan jag dra det på ett annat ställe också. Bara den går ut till kanten så är de alltid lika stora. Jag ska kunna fortsätta dra fler vinklar här. Om jag drar en hit så blir den också x. Så hur ska vi skriva där då? Kanten. Alltid. Lika stora. Så det är regel nummer två. Regel nummer tre. Om jag börjar mitt på så här. Mitt på cirkeln. På varsin sida. Och så drar ut en vinkel ut i kanten. Då är x alltid 90 grader. Alltid 90 grader. Och det här kan man ju förklara genom att det här är egentligen en sån här. Och ja, men då tänker ni, men det här är ju jättekonstigt. Det ser inte alls likadant ut. Jo, det är det egentligen. Därför att det här strecket som går i mitten, det är också en vinkel. Tänk att jag drar från två punkter och till mitten. Den vinkeln ska vara dubbelt så stor som den till kanten. Ja, men den här vinkeln, den är ju 180 grader. Och då måste ju den där vara 90 grader. Och vad kallar vi det där då? Från mitten alltid 90 grader. Så kan vi kalla det. Och så nummer fyra, den fjärde, den skiljer sig lite grann åt från de andra. Därför att här har vi en fyrhörning helt plötsligt. Och då är det så att de vinklar som är mitt emot varandra, till exempel x och y. Om man lägger ihop dem, då får man alltid 180 grader. Samma sak med A och B, de som är mitt emot varandra, när det är en fyrhörning. Det blir också 180 grader. Som vi kallar det så här, att om vi har en fyrhörning, motstående vinklar 180 grader tillsammans. Så det är de fyra reglerna. Mitten kanten är dubbelt hälften. Ute kanten är alla lika stora alltid. Om man börjar på mitten så är det alltid 90 grader. Och fyrhörning då är motstående sidor alltid 180 grader tillsammans. Är motstående sidor, inte motstående sidor. Vi räknar fyra exempel på de här grejerna.
Vi ska bestämma vinkeln x. Vi vet att medelpunktsvinkeln är 83. Vad blir randvinkeln då? Ja, x, den är ju hälften så stor som den i mitten. 83 delat i 2, ja det blir 41,5 grader. Så det är dubbelt hälften. Exempel nummer 2. Jag har dragit ut en vinkel till kanten, 19 grader. Jag drar en annan vinkel till kanten hit bort som vi kallar för x. Och då gäller ju regel nummer 2. Till kanten är de alltid lika stora om de börjar från samma ställe. 19 grader. Nummer 3. Vi ska bestämma vinkel x. Vi börjar här, mitt på. Vi drar ut en vinkel dit. Och då får vi en triangel. Så vad är vinkel x här? Ja, för det första kan vi ju säga det här. Eftersom vi börjar på mitten. Så får vi en rät vinkel där. Jag skriver 90 grader också. Och vet vi den, ja, då kan vi ta reda på det här. 90 grader plus 62 grader. 152 grader. Och det som blir över då upp till 180. För en vinkelsumma i en triangel är 180. Så därför blir ju 180 minus 152. Det är ju x. Och då blir x lika med 28 grader. Nummer 4. Vi har en fyrhörning. Vinkeln där kallas x, y, 115 grader och 72. De där två vet vi. Så vad vet vi om x? Jo, vi vet att vi har en fyrhörning. Motstående vinklar ska vara 180 tillsammans. Så x plus 115. Det är 180 grader. Vi tar minus 115. X blir då lika med 65 grader. Y gäller ju att y plus 72 ska vara lika med 180 grader. Vi tar minus 72, minus 72. Y blir 108 grader. Så det var exempel på de här fyra olika reglerna.